Hittar du Roland också? Helt otroligt att alla är... Nu behöver vi verkligen all hjälp vi kan få. Om du hjälper oss så säger vi vad vi är. Låter det bra? Vi har flera sjuka och skadade här. Roland letar efter mediciner, smärtstillande, sårtvätt, bandage, sömntabletter och sånt. Medicinskåpet på kaféet var länsat. Det kunde man ju räkna med. Prova i Himmarvet. Det är Himfjälls metropol om man säger så. Men det finns ändå två mataffärer. Fråga mig inte varför. Kundsamaffären är låst. Jag försökte. Så prova med om istället. Ha så kul. Thank you.
Du fokuserar verkligen på rätt saker, Benny. Men jag skulle inte heller tacka nej. Hittade du? Grymt. Den här läsken innehåller världens bästa låtsasapelsinjuice. Garanterat utan riktig frukt. Benny, där ser du att man ska lita på andra människor. Vi är på hotell Björntunet, så kom hit. Ligg så lågt det bara går. Vad är det som låter? Det är en slaktare. Hur snabbt kan du springa?
ligger och kurar på golvet i en vinkällare. Så ironiskt. Starkt jobbat. Tack så mycket för medicinen. Välkommen hit. Det är jag som är Anita. Och som du ser lever vi inget lyxliv direkt. Tja, Benny. Ja, du kanske känner igen mig. Jo, jag var ju... Vi pratar om Barbrosis glansdagar en annan gång, rockstjärnan. Om du har lite flinka fingrar kan du förstärka dina kläder eller göra dem mer motståndskraftiga. Och du kan säkert komma på fler sätt att använda den. Verkligen imponerande hur du rider bland rosthögarna. Men nu vet du nog vad vi är. Du, vi måste fixa det här. Kanske... Du, locka iväg dem med en massa oljud. Jag vet. Sätt igång brandlarmet vid Tärnborda skans. Thank you.
Men några rosthögar är fortfarande här, så det hjälpte inte. Det behövs mer oljud. Prova med flyglarmet. Du vet, Hesa Fredrik. Det sitter högst uppe på övertärna fyren. Fixade du. Det var nära ögat. Vi kan inte fortsätta så här.
Vi vet att det finns vapen och ammunition inlåst på polisstationen i Himmarvet. Om du lyckas ta med dem hit så får du också några.